Idag så drar ju Pride-veckan igång i Stockholm för 19:e gången. Mm. HBTQ-rörelsens stora fest firas i år dock i ett mörkt världspolitiskt läge. Mord och tortyr av homosexuella i Tjetjenien, beskjutning av Pride-paraden i Turkiet, förbud mot transpersoner i militären i USA bland annat. Och på grund av det här så har festivalen en mer allvarlig ton i år. Med oss i studion så har vi Britta Davidsson som är vice ordförande för Stockholm Pride och bildkonstnären som är en legendarisk kämpe för HBTQ-frågor, Elisabeth Olsson Wallin. God morgon. Du känns du upphöjd när vi säger så här. Vi har en kardinal med oss idag som är upphöjd. Och så du som är upphöjd till denna legendariska HBTQ-kämpe. Tänk att vi har en kardinal som från Sverige. Du, vi tittade på en bild tidigare som du har. Ja. Kan vi börja med att titta på den? Ja, det är den berömda och extremt välkända Ecce Homo-bilden från 1998 som du har modifierat till årets festival. Elisabeth, berätta. Ja, men det är så här, alltså i mitt konstnärskap så har jag alltid jobbat med historien. Och liksom när jag gjorde Ecce Homo till exempel så använde jag Jesus, sätta honom i ett modernt perspektiv. Nya testamentet, och sen så också liksom jag har gjort en pjäs om drottning Kristina med Alexa Lundberg, och då är det också liksom drottning Kristina nya tiden. Och det är väldigt bra att jobba med historien. Och ser man vad som har hänt, alltså Ecce Homo var en fotoutställning som kom för 20 år sedan. Ja, 19 är det i år, nästa år är 20-årsjubileum. Då kan man se, de 12 bilderna är sånt jättebra verktyg för att känna av liksom samhället, var vi ligger någonstans. Alltså, hur långt har vi kommit och vad är det för liksom, vad är det för känslor den rör upp? Och jag kan ju märka de sista 3 åren med Ecce Homo att den är, återigen är lite känslig att visa. Att utställare blir oroliga för den. Mm. Oroliga på vilket sätt? Oroliga för hot, oroliga liksom för att vi ska inte liksom stöka och böka med religiösa frågor när det gäller homosexualitet. Att sexualitet och religion är väldigt komplicerat, laddat och liksom, och det är också tecken hur det ligger i tiden i hela Europa liksom, att det är konservativa krafter. Den här utställningen Ecce Homo, den är ju jämngammal kan man säga ungefär med Pride, Stockholm Pride. Hur skulle du, Britta, säga att de här nästan 20 åren, hur har utvecklingen sett ut under den här tiden? För Stockholm Prides del har vi har ju vuxit kontinuerligt under de här 20 åren. Och som organisation har vi sett ungefär likadana ut. Sen har vi vuxit mer och mer. Och vi är en plattform och det är olika frågor som lyfts. Så de frågor vi lyfter, de utställningar som vi har under vårt flagg har ju förändrats under tiden. Vad är det som har förändrats under den här tidsperioden, om man säger så? Det vi pratar om som blir väldigt tydligt i Ecce Homo också är att det är andra typer av människor som skildras. Vi lyfter in fler communitygrupper, det är fler aktörer, fler typer av konstnärer och aktörer som syns. Men Elisabeth, kan vi inte titta på bilden igen för att du får förklara hur det är som den har förändrats? För vi ser ju originalet i bakgrunden, det är alltså nattvarden med HBTQ-personer. Ja, just det. Ja, men det var ju så att den bilden blev ikonisk och den är väldigt laddad för Jesus sitter här med de allra utsattaste i det här fallet då. Dragshowartister och män som bär klänning. Och den var laddad redan för 20 år sedan. Men vad vi ser runt omkring, det är ju att det är soldater som skjuter i Turkiet, polis som skjuter gummikulor mot transpersoner och homosexuella i deras Pride-tåg. Det är också fortfarande det imamer och en slags biskop där som står och det finns dödsstraff i Iran och det är Ryssland som griper homosexuella. Och man ser Putin där lite grann i väggen där. Det händer saker som vi måste liksom titta på. Alltså för 20 år sedan när jag var med i kampen då tänkte man bara på nutiden. Mm. Och nu när man ser har börjat få perspektiv och har varit med, när jag kom ut på 80-talet då var man ju tvungen att vara i garderoben om man vill göra en professionell karriär. Mm. Det är ju borta, men samtidigt så ser man liksom att det här som var där 80 kan komma tillbaka hit nu. Mm. Britta, om du skulle se på det politiska läget i Sverige idag då för HBTQ-personer och rörelsen, är det
motsvarande det som vi ser i, inte motsvarande världsläget naturligtvis, men har det gått framåt eller bakåt? Hur känner du? Det är svårt att prata om det har gått framåt eller bakåt. Det vi kan se är att det är väldigt olika verklighet för olika personer. Som vi som engagerar oss inom Stockholm Pride, vissa har haft det väldigt lätt. Vissa kan vara helt öppna på sina arbetsplatser. Vi har fortfarande de som inte kan vara det. Vi har volontärer under festivalen som... Vi har ju de här banden som varje kväll är tvungna att klippa av sig banden för att de inte kan komma hem med dem. Vi har ungdomar som kommer till vår Pride Ung-verksamhet som blir utkastade hemifrån. Kommer tillbaka nästa dag och fått sova hos kompisar ut på gatan när deras föräldrar har förstått att de har varit på Pride-festivalen. Och det kan ju vara en bra sak att kanske påminna sig om att även då många hävdar att hbtq-personer har fått så mycket rättigheter under de här senaste 20 åren, så finns det ändå en väldigt grym verklighet för många, särskilt unga människor, kanske i mindre städer. Hur ser du på det, Elisabeth? Ja, jag är ju född i Skara, en liten stad. Så att jag har liksom vurmat väldigt mycket för mindre städer. För det är lätt för oss som bor i Stockholm eller Göteborg eller Malmö att känna oss trygga på ett sätt. Samtidigt som jag vet att man inte kan åka på tunnelbanan hem och hålla sin partner i handen. Men i de små städerna är det fortfarande tufft. Det är inte länge sedan i Margs kommun var ett gaypar där som blev misshandlad, förföljd transpersoner som blir misshandlade och så. Och sen får man ju tänka också, jag tänker också att vi måste tänka väldigt globalt också. Mm. Varje dag en misshandlas eller dödas i världen, så måste vi alla agera. Mm. Därför behövs ju Pride. Tack. Absolut. Så jättemycket. Prideveckan som inleds alltså idag. Vi fortsätter ju naturligtvis att följa Pride-festivalen i Stockholm.